Hej allihopa där hemma och välkomna till TV4. Här sitter jag med Bengt Magnusson. Ja, jag kallar faktiskt den här tomten för Bengt. Han ser lite lik ut, eller hur? Ja, jag har ju aldrig fått vara julvärd i TV4. Det har ju gått till Tilde. Men idag har jag fått chansen att prata direkt till er och det tycker jag är jätteroligt. Idag ska vi prata om riktigt intressanta, spännande ämnen, tunga ämnen, men väldigt, väldigt bra samhällsämnen. Och det är otroligt intressant. Så att jag hoppas att ni är med, även om ni håller på att stöka inför julen. Och Bengt.